Sådär, då kör vi. Bestäm konstanten A så att Limes när X går mot oändligheten för AX genom 4X plus A blir lika med en sjunde del. Okej, okay, så jag börjar med att skriva vänsterledet här då. Vänsterledet. Jag har Limes. X går mot oändligheten av den här kvoten då. AX delat med 4X plus A. Och hur kan jag lösa det här då? Ja, jag vill ju väldigt gärna få bort den här, det här xet här från täljaren. Så det jag gör här det är att jag dividerar både täljaren och nämnaren med x. Och då får jag följande. Jag får göra vad jag vill så länge jag gör samma sak då med både täljare och nämnare så att inte värdet på den här kvoten förändras. Så delar jag både täljare och nämnare med x så påverkas inte värdet. Så jag tar och dividerar med x där och jag dividerar hela den med x. Så det som händer nu är följande. Jag har limes. X går mot oändligheten. och A dividerat med x. Eller A gånger X dividerat med X. Det blir bara det här Aet. Och sen får jag då 4X dividerat med X. Jag ska ju dividera allt det här med X. Så jag dividerar båda termerna här med X. 4 X genom X, det blir 4 plus A genom X. här. Sådär. Okej. Okay. Och då är det så här att Limes X går mot 0. Det här, det blir detsamma som A genom fyra, så här. Så när eh, gränsvärdet eh, bildas går x mot eh, oändligheten. och A delat med X blir mycket, mycket litet. Tar. Sådär. Eftersom vi då har en konstant A som vi delar med någonting som blir ett stort tal. Alltså vi har ett tal och ju större tal vi delar det med desto mindre blir det här talet. Alltså kommer vi fram till den, det här gränsvärdet. Och eftersom att vänsterledet är lika med högerledet måste gälla då. Så vi får att a genom 4 är lika med 1 genom 7. Och så sen så multiplicerar jag båda sidorna med 4 så får jag att a är lika med 4 sjunde delar. Så svar a är lika med 4 sjunde delar.